Tjena, ny vecka, ny vlogg, eller inte ny vecka, gammal vecka egentligen, men ny vlogg i alla fall, ny video. Och nu håller vi på att förbereda för att vi ska ha lite avslutning slash uppvisning med alla våra elever. Och jag går runt och fixar massa små detaljer medan de andra ska bygga. Så där är några stycken. Där är några stycken. Då ska vi se hur de bygger helt enkelt. Såg ni mig på timelapsen? Jag typ håller på att ligga här och sova och där och här. Försökte äta ägg som finns där borta. Broccoli och grejer. Gör inte sådär. Så! Mat! Alltså entusiasmen är ju... Alltså det finns ju en gräns kan man säga. Vad har hänt med dig? Det var jag som mådde dåligt. Varför blir du påverkad av det för? Jag var tänkt på att träffa mina grupper. Det var hemskt. Jag får mina hårts. Hejsan. Alltså, har du inga till mig? Jo, det har jag. Alltså, du får barnstorlek snart. Jättesmå. Så tajt. Om du vill. Sitt fast så här. Sitta så. Vad fan. Nu går vi upp här, liksom putar ut med rumpan. Och så går vi ner här. Wilmer, Wilmer, vad gör du? Vi kör fram och skott här över. Lämnar mig med kameran, det var ju det dummaste man kunde göra. Den sitter väl ganska bra? Det blir superbra. Bara dra en sträcka över sig. Icke. Inga barn här. Otroligt fina kassan. Där Prado kommer sälja ägg. Och nyttig mat och en övervuxen nagelsax. Nej, men skit i det här då. Det finns en riktig grej, det finns här bakom. Ska, nej, inte just nu. Vad är det han har gjort? Han har tejpat. Det är ju säkert. Ja, du ser tejp här. Nu är det uppvisningsdag och vi väntar på att släppa in föräldrar så att vi kan köra igång. Så här ser det ut just nu. Såg ni?
tillbaka i lägenheten igen. Och det är inget tvättställning. Efter att jag har ätit jättemycket. Jag kom på att jag är jättedålig på att filma, för att jag skulle egentligen ha filmat när vi sitter och äter lite grann. Lite chillgrejer. Ja, lite så här vlogg. Ja, lite mysigt sådär. Men jag orkar inte, jag var så hungrig och koncentrerad på maten. Och förut så hade vi så stressigt med allt barn och allt annat. Så jag kom på att jag behöver en person som bara filmar för mig. Så jag ska anställa en kameraman. En kamerakvinna. Och någon som hänger tvätten. Och någon som hänger tvätten, exakt. Så om det är någon som kan göra de här två grejerna, skicka er CV till mig på kommentarerna, så kolla upp det. Efter allt action så är vi här. Och ska köra lite utegym nu. Kolla in det här. Gustav bredvid på med en Fred nu. Kolla! De är Avengers. Vi har den röd/vita Hulken här. Ni har de gröna, vi har röd och vit. Nej. Samtidigt. Röd och vit blandas, då blir det rosa. Rosa. Rosa Hulken. Vi har rosa Hulken. Hittat er. Ge upp. Nu får jag lite dåligt samvete. Nu får vi tillbaka den. Nu får du lägga tillbaka den. De behöver ju den här stenen. Ja. Hoppas att det inte är såna här som kommer anfalla mig och svida som satan. Ja, jag hoppas på det. Men de tycker om oss stenar som skydd. Så att det inte kommer djur som käkar upp allt. Eller människor som bär deras hus. De skulle ha valt en större sten. Det gör ingenting. Det var. Har vi rätt att betrakta oss själva som hjältar då, eller är vi fortfarande? Härifrån ser stenen väldigt liten ut. Och så... Här har vi bytt sida. Okej, tack. Nej, precis. Och då vet ingen hur mycket vi bryr oss om djuren och allt. Är det bryr oss? Då kommer de inte veta att ni har liksom lagt tillbaka. Bits inte. Gustav, jag tror inte de lever längre. Jag vet att när hjältar gör sitt arbete, ja, då blir det lite skador på köpet. Då dör det. Skada kallar man det. Lite skador, ja, typ hundratals döda. Antagligen felöversatt av mig. Så här var det, jag måste berätta hela historien. Det var någon björn som var ute här i Ryd igår natt som hade flyttat den här stenen. Vi flyttade tillbaka till bara för att rädda myrorna. Vi räddade myrorna.
Nu är vi klara med träningen. Såg ni björnen förresten? En skitstor björn som försökte, eller som välte den där stenen. Och sen försökte han ta myrorna. Och exakt. Vi försökte stoppa honom och då blev det så här. Kolla för mig som liksom. Praddy på ett jättestort sår på ryggen bakom tröjan. Ja, exakt. Där någonstans. Stod vi. Men vi räddade med myrorna och sen så satte vi tillbaks stenen så att de fick tillbaks sitt bo. Lite luftigare. Man kan typ säga att vi gav dem en terrass. På köpet. Ja, det gjorde vi säkert. Vad är terrass? Lite alltså, altan. Aha, okej. Okay. Ja. Hörni, vädret är så otroligt fint och jag hatar egentligen att vara inomhus när det är så här fint väder. För jag älskar sol, jag älskar naturen, D-vitamin och allting. Men det som är grejen är att jag har inte klippt de där två senaste vloggarna, tror jag. Nu ska vi försöka se. Jag har inte klippt klart och redigerat. Jag har inte ens filmat om mitt knä. Så det hoppas jag att jag ska kunna göra. Och sen redigera lite i den förra vloggen som ska komma egentligen innan det här. Som handlar om när vi var ute och tränade lite grann. Och den här vloggen. Så om ni tycker att det var något du är bättre att hålla på med. Vart var det någonstans? Just det. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal. Om ni tycker det är något vettigt jag håller på med. Så ses vi alldeles snart igen. Hej då! Tjena! Jaha, det var det. Är ni beredda? Fortsätt! Ska vi köra bakåt mot 360 kanske? Eller framåt mot. Så. Let's go. Fortsätt. Nu är det uppväxt. Men vänta, Ali, vad gör du? Kommer alla veta. Ja. Fred, nu kommer alla veta verkligen att din vikt var väldigt tungt. Nej, men skit samma. Jag blev attackerad av en björn, okej? Okay? Exakt, i natten. Släpp inte hårt bara. Så att jag får skära ballen. Jag får fram lite så blir det mer vikt.